Jag har en smörreboj. Jag lägger den här. Jag vet inte riktigt vart den... Nej, jag köper Duncan, jag litar på dig. Det är bara dig jag litar på med den där. Jag råkar köpa den där. Hej, Krieg MK. Det är den där tråden då. Det är så jävla långt avstånd. Mina gamla ögon kan inte se. Second mid. Uppe mitt. Du kan ju säga att det är smokat samtidigt. Men jag visste det. Det här väl det smoken kommer ut med två stycken. Hur kan du kolla att folk är second mid samtidigt? Sen är det helt avsmokat i mid. Well, alltså det vill jag veta. Jag var väl pushad först och sen så drog jag. Ja, varför? Varför drog du? För att de smokar. Om man visste alltså. Yeah. Vad är hon för sorts fågel om jag får fråga? Kråka. Tror du det? Nej, hon är alldeles för så här, uppåt och glad för att kunna vara en så tråkig kråka. Gata. Nej. Hon är inte tantig nog skulle jag säga. Är hon en björktrast? Ja! Exakt. Jag hatar björktrastar. Ja, men synd för dig. Ja. Nej. Brukar du spela... En var på vatten. Är det Jesus eller? Oh yeah, chips. But do we have any remoulade? Oh, Marcus. Kan jag äta? Oh my god. Nico, vad skyddar du inte mig för? Jag har mitt mål, du har ditt mål. Okej. 12 seconds later. Nej, yeah. Alltså Ricky, varför skyddar du inte mig? Du har ditt mål, jag har mitt mål. Ja! Vatten! Ah! Jag backar så länge. Kom hitåt. Backa. Or will I? Alfred! Ingen fara här inte. Det pyttelilla skriket innan döden. Jag tänkte ta och göra en sallad. Nej, jag ska inte ha något. Jag ska ta en sallad. Nej, inga tomater till min sallad. Okej, ska vi bara dra en rushby eller få det här överstökat? Okej, punkt. Har vi inte en smoke? Vi kan med din plan och köpa en smoke. Men vi behöver ingen smoke. Tänk om du kastar en eldgranat. Så jävla tajma. Nice, Simon, nice. But I did get to hear some Swedish in the Systembolag. Ah. They were talking like Swedish. You know, yes. I saw two old men debating on which whiskey they were gonna buy. Ja. Like, ja, precis. Ja, vad kul det var. Just den där. Ja. Och någon sa att du bara börjat cykla till jobbet. Och så bara, två dagar efter eller någonting så hade någon skruvat loss däcket på hans cykel. Bara, hopp, de har inte snott det för det låg i busken några meter bort. Liksom. Folk är weird. Tänk att sätta sig ner och faktiskt skruva av dem med typ en skiftnyckel och sen bara lägga det i brevet. Nej, taskigt. Det är ju knappt att de läser resultatet av det heller. De sitter också i busken där och väntar. Ha, jag vet att han ska cykla imorgon. Jag går klockan 6 till han kommer ut och bara haha, du kan inte cykla till jobb. Right, here we go. Mark. Lätt som en plätt. For my international audience. Ah, samfan. Yes. Han D-ranka. Ja. Men vi båda silver 2, som det ska vara. Jaha, jag... så du menar att du ska vara i silver 2? Nej, för... nej, okej. Okay. Jag tycker att jag hörde det. Nej. Ska jag klicka på rekordknappen kanske? Nej! Jag har ingen aning vad jag är på det här röket. Jag skulle gissa att det är typ kring DMGL. Vi får väl se efter matchen. Så om jag presterar bättre än du gör och vi vinner, och du får en högre rank, då kan jag stämma väl med det du säger. Det är nog inte riktigt det jag säger. Nej. Missuppfattar jag. Kan jag berätta någonting? Ja. Ja, det kan du. Nej, jag vill inte.
15 minuter nu, från och med ja, nu. Ja, nu, jag startade klockan. Oj, så startar, okej, baby. Jag kommer ihåg det var väl lite, mina föräldrar bara, alltså, om du springer runt huset så tar jag tid. Alltså, såhär, jag har ju kommit på det, alltså, de ljög ju bara. Menar du att de inte tog tid på dig? Nej. Va? Nej. Ge mig ett vanligt svenskt killnamn som passar den här rollen. I need it now, Alfred! Ah! Nej. Hang on. James! Va? I Sverige? Det har ökat faktiskt popularitet. Okej, what about... Thanks for watching. If you enjoy these videos, please be sure to share them with others who might as well. Because watching you guys grow is what keeps me motivated to keep making these videos. Thank you. But I line up on the track, ain't a fake blues, my camera's so wet.